Så har du börjat öppna baren på kvällen? För att jag har en fotograf med mig här som håller på att göra en dokumentär om Sverige. Och detta är en av Sveriges äldsta aktiva folkparker, så han är här och tar lite kort och så om det går bra för dig. Det får du gärna göra. Du kanske kan prata lite med fotografen om han har någon fråga till dig eller någonting. Ja, okej. Okay. Vi är här uppe högt upp. Han skulle komma hit med öl.